Hallå allihopa, välkommen tillbaka till en ny Minecraft-video. Idag så är vi inne på 90GQ. Och vi är faktiskt på fotet, som ni ser här. Detta är efter, eller det är faktiskt ganska långt efter eventet har varit. Jag tänkte vi kunde prata lite. Mina tankar om eventet och... uppgraderingar som kan komma till nästa avsnitt. Jag tänkte att jag kan börja med att svara på några frågor som jag har sett. Och sen så en extra som jag inte har sett, men jag vill svara på den ändå för att, ifall om någon undrar. Det är lite random, kan man säga så. Och vi kan börja med den frågan också. Varför står det Osiris Studios i början av avsnittet? Osiris Studios var ett namn som jag bara kom på. Det är inget riktigt företag eller något sånt där. Jag planerar inte att det ska bli något riktigt företag heller, utan det är liksom en kul grej. Lite som typ så här TV4 har med sitt formfotet, att det kom upp en TV4-logga liksom i kanske början av avsnittet sådär. Jag behövde ha någonting som liksom representerade också liksom. Så då kom jag bara på Osiris Studios. Så det är inget riktigt företag liksom så. Var det ganska många som undrade över min miss på min redigering där med varför det svarta laget. Nu ska jag se så jag säger rätt, så jag inte är fel ännu en gång igen. Det svarta laget fick 3 nycklar efter duellerna. Och det ska ju inte alls vara så, utan det vita laget vann ju nyckelkampen med 4-1. Så det är helt enkelt en redigeringsmiss där. Jag blandade ihop lagen helt enkelt. Och sen hade vi den här cellen, ska vi se. Var den här? Ja, det var den här. Vi måste bryta oss in här, för annars kommer vi inte kunna komma ut här. Så vad var detta ordet egentligen? Jag har sett många som har undrat det. Och om vi byter om lite ord här. Vi ser vad var detta för bokstav. Den ska vara här. Den ska vara där. Så. Oj. Det ska inte alls vara så. Så. Diorite. Det här, ni vet, det här värdelösa blocket som ingen använder typ. Så det var ordet på den cellen. Så där har vi lite saker som folk undrar över. Så då har vi det utrett i alla fall. Så jag hade tänkt att prata lite om mina uppgraderingar till nästa avsnitt. Om jag får ihop ett till avsnitt. Det gäller att folk, alltså att få ihop spelare också till det. Men om jag får ihop till hur många som vill spela till ett andra avsnitt. Så har vi lite uppgraderingar på gång. Vi kan öppna den här. Jag hoppas inte tigarna rymmer. Det här blev ju en liten fail. För att, nu ska jag se så vi gör det här rätt nu. Så där är den igång ju. Eller där har någon aktiverat den. Om jag sitter och spammar det här nu. Exakt. Då kommer det inte ut någonting. Så den här behöver ju uppgraderas. Så inte det här failar ännu en gång. Jag kommer även uppgradera lite hur själva avsnittet funkar också. Till exempel, jag planerar lite på hur man löser själva ledordet. Jag funderar på att ändra om det helt faktiskt. Så att det blir lite mer spännande på något sätt för tittarna liksom. Så att inte liksom... Om jag säger så här, när ett lag har lämnat skattkammaren... Så, oj, nu är jag sprang fel. När ett lag har lämnat skattkammaren så ska tittarna och även deltagarna få veta direkt att det var de som vann liksom. Nu så hade vi den här stora revealen i slutet. Och den funkade väl, den kunde väl göra det lite spännande. Men sen samtidigt så det blev lite failat med det här systemet, och jag tror vi kan göra det ännu mer spännande tror jag. Plus att det blev lite tråkigt enligt mig.
att göra själva ledordet i början och sen springa in. Så det systemet jag hade tänkt byta till är det som de använder idag på svenska fångarna fotel. Där de vi springer in här. Här någonstans ska man lägga alla nycklar man har fått. Och så kommer någonting aktiveras så man kan börja spamma för guld. Och sen ska man gå antingen hit som är riktigt framförallt, eller så gör man det här. Lägger ner guldet där. Och när man har nått till en viss nivå av guld, så kommer en kista öppnas där ledtrådarna kommer finnas, och då kan de få jag försöker lista ut ledordet där. Och sen när de har listat ut ordet, skriver de på en lapp, lägger ner den hopper, så kommer de få shulkerboxen med guldet i som de ska spränga och sätta dit här. Så då kommer tittarna helt enkelt få veta liksom direkt vilka som vinner, utan att vi behöver göra den här revealen här liksom. Och jag tycker det är nog en bättre ett bättre struktur liksom för att göra lite mer spännande helt enkelt. Här har vi greenscreenen. Och den blev ju också fel. Skulle jag väl säga. För att jag hade kunnat fixa det. Ni vet det här med att typ taggens ansikte försvann, Marcus och Lins Marcus och Lins ögonfärg ändrade till svart. Jag minns inte vilken färg det var, men det var liksom någon mörkare färg. Matildas ögonfärg tror jag ändras också inte lika mycket som Marcus och Lind, utan det var typ så här från, jag vet inte vilken ögonfärg hon har på skinnet. Alltså från början, men jag får med att det typ så ändrades från ljus blått. Nej, jag får se. Jag vågar inte chans heller, men det var någon färg och så byttes den över till en annan lite mildare färg. Ingen liksom jätte större skillnad så, men så man, när man ska stå här liksom, så vill man ju se liksom det äkta skinnet liksom. Och sen tror jag även Matilda har något typ blomarmband på sitt skin också, som även försvann också. Planen här är att antingen så behåller greenscreenen och bygger upp flera greenscreens, fast med blue screen, alltså alla konstiga färger som de flesta inte har på sina skins. Och så får deltagarna helt enkelt välja vilken färg de ska ställa sig vid, beroende på vilka färger de har på sitt skin. Eller vi kan göra antingen det, eller så river vi greenscreenen, bygger upp som en studio och alltså bygger som typ hyllor och lite sådana grejer typ, och så är det i bakgrunden istället. Vi får se hur jag löser den biten, men jag har i alla fall lösningar till problemet, så det är skönt att jag har någon form av lösning på det. Sen hade vi ett lite problem med att jag skötte allting verkligen på fotet. Som sagt, som jag sa i min bakom kulissen, är att Miniflur skulle egentligen vara gåtställare. Han ville inte vara det sen. Jag tror det var typ, var det dagen innan eller dag, alltså samma dag. Nej, jag minns faktiskt inte, men han skulle jag förstå här, men han hoppade av i sista stunden. Så då fick det bli jag som fick stå här och vara programledare. Det funkade ju väl. Men ändå på något sätt så hade jag velat se att jag står här nere med övriga teamet liksom, kollar upp och så är det någon annan som tar det tornet. Jag kanske har en lösning på det. Vi får se. Det är under inspelningen av första avsnittet så var den som erbjöd sig. Vi får se om han vill fortfarande. Jag tänkte visa faktiskt de här ändringarna, eller jag får ändringar, lite tankar i alla fall med den här skattkammargrejen här i alla fall. Så vi befinner oss på Realm-servern just nu. Och här är en av idéerna jag hade. Och det är att bygga en större skattkammar cell. Jag vet inte vad jag ska kalla den egentligen, men men där skatten kommer helt enkelt. Och då finns det även plats för fler deltagare också. För ni vet att innan så var det bara två per lag som kunde stå där. Och men nu kan
upp till 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 personer såg det. Nu finns det inte så många som deltar. Men ifall om det där antalet skulle ökas någon gång i framtiden. Eller, ja, vi får se vad som händer. Men jag gjorde det bara för säkerhets skull liksom. Men nu kan man i alla fall stå på varsin sida och aktivera den utan att liksom... Där har ni till exempel att den aktiveras. Den aktiveras. Om vi har den aktiverad. Den aktiveras fortfarande. Så liksom... Den aktiveras även om den är aktiverad så... Den här ska funka helt enkelt. Den är större än den som jag hade innan. Men jag har fortfarande plats med den. Så... Det borde funka. Så det var en liten update på mina tankar om Fångarna på fortet. Hur framtida Fångarna på fortet avsnitt kommer utvecklas. Och ja. Så när nästa Fångarna på fortet avsnitt blir vet jag faktiskt inte än. Det är väl fortfarande lite i planeringsstadiet. Och lite saker ska byggas om och lite sådana grejer så... Det kan ta tid innan nästa avsnitt kommer. Jag vill inte att det ska ta för lång tid. Men sen samtidigt så vill jag inte... Eftersom att jag hade lite så här små saker som blev lite fel förra avsnittet så vill jag helst liksom kolla igenom dem och fixa dem. Så att inte liksom... För att kunna förbättra scenen helt enkelt. Det blir ju liksom tråkigt om alla avsnitten blir liksom likadana att... Ni får stå ut med den här trasiga grejen i varje avsnitt. Att, ja men ni förstår nog hur jag menar. Någon gång har det varit kul att använda de här bokstäverna till exempel. Det kanske är någonting jag fixar, jag vet inte, vi får se vad jag kommer på för idéer. Men i alla fall, det var en liten kort video härifrån fotet. Lite informationsvideo sådär. Så tack så jättemycket för att ni har kollat. Hoppas ni tyckte det var kul att kolla och så ses vi snart igen. Ha det gött, hej då.